Nah. You. Woman driver. Oj, oj. Oj, oj. Fan, varför får jag alltid så? Kör den. Se! Ser den så jävla lätt? Bara kör. Åh, det är men, nos! Jag vill inte komma. Nähä. Oj, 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 oj. Nu kommer jag att varva så. Yeah. Nej då. Koncentrera dig. Nej. Jo. Nej. Engagera dig nu för fan. Nej, du filmar ju. Nej, jag filmar ju. Kör. Kom igen. Kör. Var du grym ju. Bromsa, bromsa. Men så får jag sån här lite jävla eftersladd när jag bromsar. Jag filmade inte dig. Du gjorde. Jag gjorde det. Oh! Ah, damn!